Nu ska vi titta lite grann på hur man kan rita olika figurer i Python. Och då måste vi välja Nytt och Python with Turtle. Och om vi vill rita en linje på 100 punkter så skriver man så här. Först måste vi importera modulen som heter Turtle. Och sedan så skriver vi turtle.forward. Och sen hur många punkter som vi vill att linjen ska bli. Kör vi nu programmet så kommer vi då få en linje på 100 punkter här. Turtle använder sig av följande koordinatsystem. Och första linjen utgår alltid från 0,0 om inte man anger någonting annat. Vill man byta riktning använder man left och right och inom parenteserna anger man vilken vinkel man vill byta riktning. Så ska man svänga 90 grader till höger samt ytterligare 100 pixlar framåt så kan koden se ut så här. Och vill vi då svänga 90 grader så skriver vi 90 där och sen så vill vi fortsätta 100 pixlar. Och då kommer det se ut så här. Om man vill rita en husgavel med hjälp av Turtle kan koden se ut så här. Vi börjar med att importera modulen Turtle, skapa en variabel t för att göra texten lite enklare. t.reset återställer sköldpaddan till koordinaterna 0, 0. t-left vrider sköldpaddan 90 grader, sen fortsätter vi 100 pixlar upp. Vrider 45 grader höger och sedan fortsätter vi 70 pixlar. Vrider 90 grader höger och sedan fortsätter vi 70 pixlar. Vrider höger 45 grader innan vi går 100 pixlar framåt. Vrider höger 90 grader och slutligen 100 pixlar framåt. Och då kommer det se ut så här. I den här koden så kommer vår sköldpadda att först gå 50 pixlar framåt. Sen lyfter vi pennan och går 50 pixlar fram till. Sedan svänger vi 90 grader höger och sätter ner pennan igen. Ändrar pennfärgen till röd och går fram 50 pixlar. Och då kommer koden att se ut så här. Om vi nu vill rita en kvadrat så kan koden se ut så här. Vi börjar med att hoppa 50 pixlar framåt. Och sedan vill vi svänga 90 grader åt vänster. Och sedan vill vi upprepa detta. En gång. Två gånger. Och tre gånger. Och då kommer det se ut så här. Eftersom koden upprepar sig kan vi göra den snyggare med hjälp av en for loop. Det skulle kunna se ut så här. For i in range. Så vill vi göra det fyra gånger. Intenderar. Så vill vi ha t forward och t left. Och då kan vi ta bort det här. Och så kommer vi fortfarande få en kvadrat. Vill vi göra koden ännu effektivare och snyggare så kan vi skapa en funktion som heter kvadrat där man själv kan välja hur långa sidorna ska vara när funktionen åberopas. Och då skulle det kunna se ut så här. Vi definierar funktionen och kallar den för kvadrat med sida. Och då måste vi ha loopen intenderad och sen fortsätta med det som ska vara i loopen. Och då vill vi att sidan ska vara sida lång. Och sedan kan vi kalla på den här funktionen genom att skriva kvadrat. Och så vill vi att den ska vara 100 pixlar varje sida. Och då kommer det se ut så här. Och
Och här är några av de vanligaste kommandona man använder när man sysslar med Turtle-grafik.